Ja, Micke, nu står vi här igen efter ytterligare en förlust. Ja, det börjar bli lite tråkigt nu, men jag tycker ändå dagens match är ett fall framåt. Vi jobbar mycket bättre, även om vi har inte rätta självförtroendet i de avgörande lägena, i powerplay och i spelet i övrigt. Men jag tycker vi jobbar riktigt bra, det är bra jobb av grabbarna tycker jag. Men det känns som att man får inte till längden på anfallen, utan det blir lite kvickt till att komma till avslut. Ja, det är möjligt, men det hör ihop lite med självförtroende. Vi måste bara jobba på och ändå skapar vi ganska mycket då. Jag tycker vi får till rätt många chanser, men vi får inte dit dem. Frölunda, vi slarvar i och för sig på första målet, men det får vi i och för sig tillbaka av dem också. Det var mycket slarv på målen tycker jag, men vi har några lägen som vi måste sätta dit, för i det läge vi är nu när vi får jobba hårt för varenda poäng så måste vi få lite lätta mål också. Niklas Danielsson fick återigen ert förtroende att spela. Vad tyckte du om hans insats då? Jag tyckte Niklas fick visa, han var en av de bättre tycker jag, och spela på kropp och spela som han ska göra. Så det var ju, han tog det på rätt sätt där, att han inte har varit med de sista matcherna. Andra saker ni var nöjda med? Ja, målvaktsspelet måste vara nöjda med. Jag tycker han spelar bra, Gustav igen här. Mål är vi inget speciellt att göra på tycker jag. Men annars det vi är nöjda med, det är arbetsinsatsen. Och där kan vi jobba så här varje match så kommer poängen komma. Och vi ska vara riktigt ärliga, hur jobbigt är det just nu? Det är alltid jobbigt att torska så många matcher. Det är tufft och man vill ju så gärna hjälpa grabbarna där inne i omklädningsrummet. De är ju riktigt nere efter en sån här förlust igen. Alltså, men vi får försöka gaska upp dem och peppa dem och säga att vi tycker att de gör en bra match. Och vilket de gör idag. Riktigt bra jobb och vi försöker. Men det studsar inte riktigt rätt. Tackar så mycket.